1443 eller formatet 2A mötet 2B Formatet 2C, 1342. Linjen L1 har ekvationen ekohon, y-x är lika med 3. Ser du här uppe. Och Linjen L2 har ekvationen y-x är, är lika med minus 3. Ser ni också grafen på dem. E, vad kan du säga om lösningen till ekosystemet. den här nu då. De har linjerna. Motivera ditt svar. Eh, det här är fall två i min genomgång om uh, speciella eh, ekosystem. Vad, vad kan vi säga? Den här k här, När det är x är negativ här. Och Det är också negativ där. Flyttar man den, det blir positivt. Flyttar man den blir det positivt. K-värdet på dessa båda är positiv 1. Alltså vi har K1. Jag har ingen penna, jag ska bara ta penna, Vi har K1 som är 1 och K2 som är också 1. Jag skulle kanske bevisa till er. Om jag, om jag tar minus är plus x där då plus x så har jag y är lika med 3 plus x, så har jag positiv x där. Den andra plus x också plus x så har vi y är lika med negativ 3 plus x så ser ni att den och den, de är lika. Eh, så har vi k1 som är 1, k2 som är 1 när k1 är lika med k2, de är parallella då är det fall 2 säger att vi har ingen lösning så den här har ingen läsning alls, den kommer aldrig att träffas.